Jag väljer först. Okej. Visa det. Hur skulle det... Hur känns det fram? Ta fram mjöl. Visa mjöl. Det är mjöl och vitlökskrydda. Onion and mjöl. Ska jag säga? Han får Alltså, jag vet inte vad jag... Nej, ge mig vatten. Nej, ge mig vatten. Inte första taget. Ställ fast Snälla, den. sätt dig närmare här. Lite efter tycker jag. Men jag säger... Alltså, det är bättre att göra efter för att komma... Ja, men gör paus. Gör post.